Okej. Var det dig korten? Nej, nej, nej. Säkert? Nej, ja. Jo, man ser att du är inte. Vägen. Första dagen Friberg, Gothia Cup. Hur stort är inte detta för killarna? Nu ser ni dem. Varm och hopp här bakom. Kom igen nu, KBK! Jag breddar! You're not kicking away. Stay on the line, boys. So come on. Bollen var igång hela tiden. Ju mer bollen är igång, ju bättre det är. Byta sidor. I hålen. Sen den andra om du ska fatta det. Ja.
Upp igen Alin, hur stark? Ett i linje! So my name's Will Platts, from the Espzen Soccer School, and the game today was played in great spirit, as we expect from the Gothia Cup. It was an excellent experience for all the players. We had a great match, although the scoreline wasn't very good for us. Kullavägens BK, Kullavägens BK, Kullavägens BK, Kullavägens BK, vi var inte jättebra i början, men länge matchen gick till över och sist så blev det en säker seger.